Tack. Det är ju under en ganska begränsad tid som vi sjunger de här sångerna. Jag vet, för bara några veckor sedan så snurrade vi runt hemma och letade efter grejer som skulle plockas fram. Och efter några veckor så får vi bära tillbaka det, stoppa ner det i lådor igen och vänta till nästa år. Och ändå säger ju detta någonting som vi tycker om. Vi trivs ju med det där julmyset som kommer upp och sen packas ner. Men om man tänker på skälet till varför vi plockar fram det här julmyset. Så även om julmyset är en del av våran kultur så är inte den händelse som det relaterar till. Det har ju inte så där jättemycket med våran kultur egentligen att göra. Det enda som vi riktigt kan känna igen kanske av det dramat, det är ju myndigheternas önskan att upprätta ett aktuellt register så att folk kan betala skatt. Det var ju starten på hela det där dramat. Och därför Jesu föräldrar hamnade i Betlehem. Men annars var ju det i en väldigt given kulturell geografisk miljö. Men det som hände den familjen, i den byn, i den kulturen, i den tiden, det har påverkat hela världen. Det har ju sprängt alla sådana gränser. Och så är det med evangeliet. Det spränger gränser. Och det ska vi tala lite grann om idag. Jesus föds ju in i en judisk familj. Han föds in i ett etniskt sammanhang som var väldigt exklusivt. Man var stolt över sin släkt. Man kunde hänföra det generationer tillbaka. Hur långt som helst kunde man berätta om vem som var son till vem som var son och vem som var dotter där. Alltså det var en väldigt stark identitet kring detta. Man kan säga att det var väldigt mycket vi och dem samhälle som Jesus föds in i. Jesus spränger ju den gränsen genom sitt sätt att bemöta andra människor, också de som inte tillhörde den etniska gruppen judar. Nu var ju detta någonting som Gud hade talat till judarna om. Han säger exempelvis i andra Mosebok 22:21, en invandrare får du inte kränka eller förtrycka. Alltså fastän de själva uppfattade sig och hade ett uppdrag att vara ett utvalt folk för att exemplifiera det Gud ville göra med människor, så var Gud tvungen att gång på gång påminna dem om att inte vara för exklusiva. Nej, de måste spränga också sin etniska gräns. Så var det också för kyrkan när den växte fram, den första kristna församlingen. Där Paulus till slut säger att här är inte jude eller grek. Och så har han en del andra sådana motsättningar också i Galaterbrevet. Där det är viktigt att inte isolera sig i sin egen lilla grupp. Så evangeliet spränger de etniska gränserna. Och jag vet inte hur du uttrycker dig runt köksbordet när du pratar om sådana här frågor. Men jag skulle vilja stryka under med kraft. Evangeliet känner inte till någon etnisk gräns. Det spränger de gränserna. Och jag hoppas att du vill leva ut det gränsöverskridandet i vårt samhälle idag.
Det kan behövas folk som står upp för ett evangelium som spränger etniska gränser. Men det är klart att när vi tänker på att spränga gränser så kanske vi mest tänker på geografi. Och det är ju väldigt tydligt i Bibeln att evangeliet ska spridas ut över alla gränser. Lärjungarna får ett väldigt tydligt uppdrag. De ska nå hela världen. När Jesus summerar detta i Apostlagärningarna 1:8, då talar han om att de först ska vittna om Jesus i Jerusalem. Sen ska de i hela Judeen, Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Nu är inte det så att liksom man startar hemma i sitt hemort och sen går man lite längre ut och sen är det klart. Nej, så är det ju inte. Utan den värld vi lever i gör ju att vi får hela tiden skifta mellan de här perspektiven. Vi kan inte lämna Jerusalem och sen strunta i det. Vi kan inte lämna vår egen stad och sen strunta i den. När vi talar om vårt uppdrag i den här församlingen så vet vi ju att om man tittar på antalet kristna, aktivt troende människor, så är ju detta en av de mest sekulariserade städer i världen. Så vi har en enorm utmaning för att nå ut med evangeliet i vår egen stad. Men det får aldrig exkludera den övriga världen. Vi kan inte skylla på det så här, vi måste ta hand om vår egen stad. Det är klart vi måste göra det. Men Jesus sa inte, ta Jerusalem och sen om ni känner för det, så gå vidare. Nej, det är ett uppdrag som han har gett sina lärjungar. Spräng de geografiska gränserna. Och till slut insåg ju församlingen i Jerusalem med lite, ska jag säga, påtryckning av den politiska situationen att de var tvungna att gå utanför sin egen bekvämlighetszon, utanför sitt eget närområde. Vet, den här kyrkan ligger vid Birkaplan. Som församling har vi haft 3 lokaler. Den första lokalen låg bara några kvarter härifrån. Sen hade vi en lokal nere på Sveavägen. Och så sen 1930 finns vi här. Ett ganska begränsat geografiskt område som vi har funnits i. Men vi har ju aldrig uppfattat oss själva som en kvarterskyrka. Utan det fanns ett Stockholmstänk när den här församlingen startade. Och bara 3 år efter att församlingen hade startat så fördes det internationella arbetet, missionsuppdraget, in på agendan. Och så gjorde vi vår första missionsinsamling. Så världen kröp in i vår församling. Vi blev världstillvända. Så var det också med den första kristna församlingen. De utmanades att spränga de geografiska gränserna, att inte vara provinciella utan sträcka sig ut. Den här Egypten-kontakten som vi har är ett exempel på det. Vi finns runt om i hela världen. Vi vill vara en gränsöverskridande församling. Men när du kliver över geografiska gränser och kärnan, det behövs inte kliva så långt, så är det också en massa kulturella gränser. Det märker man ju väldigt tydligt när man kommer till ett annat land, att det är en annan kultur, man kanske inte riktigt förstår allting, kroppsspråket kanske säger någonting annat än vad jag tror att det gör, och fördomarna växer om hur de där är. Så är det ju till och med i vår egen stad. Vi har massa olika subkulturer i den här staden. Jag vet inte om ni har läst den här boken, nu är jag lite osäker på titeln.
om det handlade om Tensta eller Rinkeby, men det var någon journalist som skrev en bok att i Djursholm och i Rinkeby kindpussas man. Han gör en jämförelse mellan de två subkulturerna. Så en jätteintressant bok. Men så där är det. Vi har lite olika uttryckssätt. Vi vet att evangeliet spränger de där gränserna. Detta var ju någonting som man kämpade med väldigt mycket i den första kristna församlingen. För man hade en tanke att för att bli kristen måste man bli jude. Alltså man måste in under den judiska kulturen, in under den judiska tron och hela det regelverket som hängde ihop med det. Men några av förgrundsfigurerna, exempelvis Paulus, blir övertygade om att evangeliet, det spränger den gränsen. Evangeliet kan uttryckas i alla kulturer. Vi tror ju att Bibeln kan översättas till alla språk. Du behöver inte, det är bra om man kan det, men du behöver inte lära dig grundtexten. Gammalhebreiska för att läsa gamla testamentet, grekiska för att förstå nya testamentet. Nej, du kan läsa den här Bibeln på ditt eget språk. För vi tror att evangeliet, det passar överallt. Evangeliet kan uttryckas på alla språk, i alla kulturer. Det är ju det som är så spännande och fascinerande när man läser början på apostlagärningarna. När anden faller och lärjungarna, de som trodde på Jesus, börjar tala andra språk. Liksom i ett ögonblick utan att ha lärt sig någonting. Då säger ju de som finns omkring och lyssnar på detta att vi hör dem tala på vårt språk. Om Guds stora gärningar. Och innan dess har vi räknat upp en mängd olika geografiska platser de kom ifrån. Och de hade olika språk, de talade olika språk. Men de hörde dem alla på sitt eget modersmål. Fick de höra om Guds stora gärningar. Ja, men det är ju det som är så fascinerande med evangeliet. Det kan uttryckas på alla språk. I alla subkulturer kan du presentera Guds väldiga gärningar. Det spränger den gränsen. Spränger också sociala och ekonomiska gränser. Paulus, den här förgrundsgestalten i den första kristna kyrkan, tar ju upp det lite nu och då i sina brev till olika församlingar. I det där citatet från brevet till Galaterna om att här är inte jude eller grek. Då säger han också att det här finns inte slav eller fri. Det där var ju en väldig ekonomisk skillnad i de grupperna. I ett annat brev skriver Paulus till en slavägare. Om en slav som har rymt. Och så säger han, nu skickar jag tillbaka. För Paulus hade fått kontakt med den förrymde slav. Och så säger han, nu skickar jag tillbaka honom. Och då säger han, jag skickar inte tillbaka honom som en slav. Utan jag skickar tillbaka honom som en kär broder. Evangeliet slog sönder. Och korsade de ekonomiska gränserna som fanns i samhället. Och också man eller kvinna. Den gränsen, den slår evangeliet också sönder. Den korsar den gränsen. För vi är alla ett i Kristus. Men jag skulle också säga att evangeliet spränger dina personliga gränser. Och det kanske är det svåraste av allt.
Vi kan ta till oss att ja, nu jobbar vi i ett annat land, vi jobbar på ett annat språk, vi evangeliserar i en annan kultur. Men hur är det med dina egna gränser och dina egna begränsningar? Du vet, Gud vill bryta också den begränsningen. Gud är beredd att göra ett under i ditt liv. Det du tycker, det här funkar inte, det här går inte. Jag är fast i det här. Här är mitt område. Ja, men evangeliet erbjuder dig att gå utanför det där. För några år sedan myntades ju det där uttrycket att tänka utanför boxen. Används kanske mest i affärsvärlden och sådär. Det kom i alla fall därifrån. Och det är ju nyttigt. Man kan inte alltid leva utanför boxen. Man behöver en viss rutin och någon slags bekvämlighetszon. Men lite nu och då är det oerhört nyttigt att du vågar gå utanför din box. Att du vågar höja blicken och tänka lite annorlunda. Det var ju det som hände med Paulus när han började resa utanför de geografiska gränserna som han hade. När han började möta människor från andra kulturer, då började han också tänka, vad för konsekvenser får detta i min gudsrelation? Och det var då han insåg att man måste inte bli en jude. Man måste inte hålla fast vid alla dessa Moseregler. Det räcker med att tro på Jesus. Det var ju när han utsatte sig för den konfrontationen med något annat som han inser att det finns någonting större. Evangeliet är mycket större än min föreställningsvärld. Vill du tillåta evangeliet att påverka dig, hur du ser på livet, hur du ser på tillvaron, hur du ser på andra människor? Är du beredd att säga, Gud, här är jag, så här tänker jag, men jag är beredd att öppna mitt hjärta för dig. Hjälp mig att spränga min gräns. Att våga gå utanför mina begränsningar och istället tro på din oändliga makt, på din oändliga kärlek, på din nåd. Jag vill be en bön ihop med er och sen vill jag göra en kort inbjudan. Medan vi ber, så fråga Gud, vilka gränser vill du hjälpa mig att spränga? Himmelske Fader, du är oändlig. Vilket innebär att för dig finns inga gränser. Och så har du också format ditt budskap om tron på Jesus Kristus. Att det spränger gränser. Jesus, du vet hur enkelt det är att vi låser fast oss själva i vårt sätt att tänka, vårt sätt att förhålla oss. Men hjälp oss, Herre, att låta ditt evangelium genomlysa våra liv och bejaka att du spränger de gränserna. Amen. Vi ska sjunga lite, men under tiden nu som vi går mot avslutning av det här mötet så skulle jag ändå vilja utmana dig. Fundera på vilka gränser vill Gud att jag spränger. Och överlåt dig till det du känner. Bejaka dig. Om du vill ha
hjälp i förbön så finns det ett förbönsteam här framme i sidan av plattformen här. Och de ber gärna tillsammans med dig. Kanske det är en sjukdom som begränsar dig. Gud kan göra ett under. Gud kan gripa in och spränga den gränsen. Kanske är något annat som begränsar dig. Kom gärna fram till förbön. Du behöver inte berätta vad det handlar om. Men människor lägger gärna sin hand på din axel och ber en bön för dig. Att evangeliet ska göra dig fri och spränga din gräns. Gud välsigne dig.